Ja, velkommen til Borasfond, nummer 5, 2018. Og vi tar 2 sur, og Anders granskår av Snorra og av Bøkere. Skrasett om granskår. Fortjernevnten har funnet den 11. april 2018, Jøkken Gungi Rockskapen, og granskårfragrensene sammen med Fortjernløyen, Maren S. Thomsen, og sammen til Rockskaper Østjene, og sammen til Rockskaper Østjene sammen med Fortjernatland kommunene for 2016. Bøyra i hever og i åren og frem til 6 eigajottaner, her av 6 er bøynlavis Fortjern av møyrinntøkken av kommuneskatter og parsaflaskatter. Men øyn er parsfus Fortjern omflytting mellom Raksarstø, 6 og 6. Talan er samlare eigajottaner og på til sammans 2,6 millioner. Trutjar eigajottaner er til Uiløver og 4 er til Rakstur. Eigajottaner er ugrønner og tjalagt oppgjør fra Fortjernrøldene. Det er fast 13. november 2016. Rockskarpen viser et avlopp av gjaldføre fra Rakstur og på 16.894.000, med en hattle og på 4.039.000 som var godkjent av Rockskapen for 2016. Sambars høves ivelid i Rockskapen er ugrøyningarna sundar nianfyrir og samanhildnar månedlig godkjent og fortsatt for framtun eigajottanon og omflyttingon i åren og netto. Til framgångur futting ikke av eigajottanon, landtøkko, norsla innestandande vi møyre i ivelidnon. Og så takkar det jøknon, så er det 8. Kommunala fyrirsidingen, her Atlanten sier 8.994.000. Her er måneder og målforbruk på 402.000. Og 22, allmenn og holdsmål. Her er en smørende på 21.130.000. 6.000. Her er minneforbruk på 824.000 og 6 kroner. Og 23, bøtten og ung. Her er Jottan på 13.108.000. Her er minneforbruk på 1.405.230 kroner. Så 24 undervisning. Her Jottanen var, da Fortjernatlandet sier 3.515.000. Her er målforbruk på 680.000. 171. 25 mentan flytøy. Her Jottan på 6.046.806. Og her er minneforbruk på 260.922 kroner. 26 teknisk mål. Jottan på 6.276.000. Her er målforbruk på 258.672. 26 kommunalvirker. Jottan på 6.435.000. Her er målforbruk her er et avlopp og på 45.000. Tackar vi så samman här så sier Fortjernatlandet 22.605.000. Etla måneden her og minneforbruk på 1.160.000. Og Uiløven her, 28. Her er 8 og 22. Her er 8 og 28. 22. Allmann holdsmål, her er 8 og til Uiløver på 1.230.000. Og her er brukt der, her er 601.000 som ikke er brukt der. Bøtten og ung, han er 8 på 230.000, og her er 25.000 som ikke er brukt der. Undervisning, skolen særlig, 21.100.000, og her er en avbrukt 8 på 5.220.000. Mentan og flytøy, han er 8 på 1,5 millioner. Her må vi få bruke på 60.000. Og så er det teknisk mål. Her er 8 på 5.030.000 og 1,6 ikke brukt. Og det sørste er 8,6. Kommunalvirker er 8 på 6.300.000 og er må vi få bruke på 1.044.000. Så ja, så tackar för den nya står här. Det är ju så att ett avlopp på 16.808.000.
Futchingen sambars godkjent og futcharatlan fyrir 2016. Iver skatteunntökur, raksar utrosler netto rent og skatt, paragraf 20. Kroner 3 millioner 675 806 kroner. Fram til 6 millioner i låntøkko og 1,5 millioner av innestandant. Så talar ni om samla futching sambars atlanna av 4,5 millioner 455 806. 8,5 millioner etla netto 3 millioner 645 806 som lust i Ukraina iveliten. Himmer avdrotter av lånen stafester til 3 millioner 580 000 som 580 000 mer enn mekt i fortsatt Her avsett over 3 millioner. Uiløvner annars i Ukraina av blei 338 granskere fra grønnsjen. Landtøkka som man fornevnt, i 2016 og på 6 millioner til futching av kommunalen uiløven til mest av parsten i samband med Nutsjo ut og ved nøybygging av Badnaskola som etter atlande metterlig kostet 101 millioner pluss ombyggingen av FK og på 30 millioner etter til samans 104 millioner. Talennummerna er 8 til uiløver under 24. Malen har vært til vittjer av funnet i fortjernhøttene 11. april 2018 og Mæler nevnten øynmalt bøyran til å godkjenne granskere rockskap for kommuner for 2016 uten vimersinger og til fra fortjernhøttene. Så var det ikke om det rekker vimersinger spurninger. Ja, Sigurd. Ja, god kveld sammen. Ja, det som Borgersson sier, det rockskaperen for året 2016. Jeg har alltid hildet det var spennende, så det rockskap. Kanskje særlig at jeg kommunen. Det tar sammen om han fortsatt at land som man nu leier. Hvordan hun over hilnas, og hvordan vel har man nu vegnat. At størst etter henne, ja. Og her det så at vi kanskje har vi ikke bøyløys overskan og inntøk der. Vi går så ikke så løsne her og det jo, men man kan si av bøyløys så kunne vi kjøre en stor kjipa så fire at inntøk der. Løg av her og så framveis. Men utrøstene her kunne vi så bare bøyløys styr. Men jeg må si at det er utrolig hålet. Det har nu som sagt sitt her 25 år, og det så nek det beste innløv og ære i nærkende oppleva. Og det ikke hessene. Og hinvegen så må jeg si at det er etnas øyla vel stort, således at det passer rolig vel at man vil innjøk noen. Hvis du ser man på rockskapet vi fortsatt at landa. Det få år hver det etna så vel, det vil si. Det øyla fra en løydel eller spa fra vik, fra kontonen i fortsatt atlandene og samarbeidene vi rockskap. Så det må så være og det er klapp til de som styrer tog. Ja, så det her at det lukka tok meg verst at det er avlopp, eller det kallar det gjaldføres urslit. Gjaldføres urslit. Det er 16 millioner 884 000. Men det synes at det er lik vi det som er mer inntøkka. Hvis vi tenker bare inntøkka fra A-skatte, så er det 6,6 millioner. Mer inntøkka fra parstavlaskatte, 6,6 millioner. Og mer inntøkka fra Fogla for havn, 2,5. Det blir så alløy her, 16,8 millioner. Men, vi tar øysene, så jeg ber vi fortsatt land, og vi eier jotta så snakk. Og jeg tror så vidt her var jotta, her var det minneforbruk i Rakstre på 1,2, og en minneforbruk
i löven på 6,6. Det vill säga vi har minneforbruk på 6,8. Jag vill sagt att det har på i avlopp. Så i grunden har det 40 miljoner i avlopp. Det är ju också lagt i puljerna, det är pengarna, och tar alltså inte brukter. Det vill säga så lever det här. Så det är ett öle gott ursligt kan man säga. Så går man sammanbörja vid 16 och sådana och jag hade ska sammanbörja vid Arne fram och undan. Jag har inte själv också om att vi har haft så kött vaxande intök. Vi ska bara täcka från vi ser 2013. Kan vi få löj till det? Ja. Så tar vi över intöknar om löj halv miljoner. Samlade intöknar. Och nu i 2016, 4 år 18 år, är det ut vid 100 miljoner. Så man kan säga att det är som Lasse säger att det är enormt alltså. Att det är en stor växter. Men så hade utrösslor och så att här ösne vaksen, men inte i samma mån. Som vi nu har finns upplösta vi har beskyldingsvarna en kvart avloppning. Jag vet inte vad det är dagsdatum, men nu gör någon. Då var det bara en kvart avloppning. Det är näkalt det samma. Ja. Nöklunda det samma. Ja, det är det samma. Och det hast efter det här så gå intöknar. Du vet det har ju just stora rullover och Gerda stora rullover. Och så det här 6,8 miljoner som vi har minne brukt. Här är det mesta i Löven och i Löven i skolan som vi disse finns brukt. Det hade 5 miljoner här. 5,2 som står härifrån. Så det här är egentligen hålligt att söka. Så kunde jag tänka mig bara lycka rent praktiskt, tekniskt sagt om själva rockskapen. Att den öle snackar jag. Och här är det nytt inslag halvtimme tårna sida. Det är som heter till Fujarar 2016, Fujarar kommuna, Fujarar i Årsend. Det är öle handtot och väl uppsett. Jag har alltid att det är 6 suger. Ja. Gröna kött. Och så det är det här huvudsyvligt i främst. Det kan man så inte rösa. Det är öle små i bakstavar. Det kunde tänka mig vara näka större. Men så känner du det här. Men det är en standard. Och det omfattar ju allt. Det är lyckas som den nästa överlid. Ja. Har du så känner du den bästa utgröna jag här 18 år. Det är också väldigt pent upp sig. Men ska ni ha något negativt så är det till att här, jag har talt här 5 och 3 sjuer i rockskapen. Det är väl öliga gott hvis det kunde vara sjuemästare eller talmästare. Vi skulle ju här nu godkänna rockskapen. Och för att godkänna så måste du hitta igen och kanske diskutera sig inte. Och det är så öliga lättare hvis jag kan säga att jag är färdig tid att 35 så här ständer det. Men här är alltså 35 det är öliga rikta det är längre att arbeta vid sig. Så mitt hjärta så för att hur gör det som vi granskar av protokollerna? Hon är så mest. Hon är inte framhållande. Hon är så mest flera år efter. Jag hade att han så det här nu hon begynner vi tror inte lagsvart. Så det är mitt hjärta så att sätta tal av så inne. Tack för det. Tack. Här kommer vi här och igen. Vad säger du? Så vad som? Ja, Christian, just väl. Ja. Jag kanske gör jag ger säkert på rätt och tog att här är ett inloar för Fuklaberg kommun och 2016. Och jag hade det rymliga väl störst. Jag hade att jag kunde också mer att teach några av
några av posten. Och det för det första det som är intryck och skatteintryck som är så av mindre större. Här är då vanliga kommunskatter vid 6,8 miljoner mer än budgeterat. Och så är det partafällskatten som är 6,5 miljoner som ösene är enormt kan man säga. Ut i vitän här intrycken så är sjönde några är intryck som ösene har faktiskt bättre än vi hade väntat. Och det är det som är Raxstras, det är General Rush, alltså Raxstra av havnen, som har rönst nog så väl bättre än vi hade budgeterat. Ta det gånger så väl intryckmässigt till kommunen. Så kan jag gott huxa mig att nämnt det som är Raxstra av kommunen. Ta intrycken så brottliga växa så nek, så öjligt kött att man missar tätje och Raxstra utdragslån. Till att man kräver att anse och allmyntliga väl efter att Raxstra utdragslån inte ökast. Tillsvärande. Jag halte att jag menar jag Frans nämnde och att i öjna funden vid hötto är att Raxsteren helst inte skulle være oman 4,4 miljoner halvt jeg nevnte. Og ta i rockskapen så 2016 ligger så han 1,5. Men det skal sjå det sies at det tog vi har haft ekstraordinære inntryk. Det er så ting som vi skulle alle nødde etter. Och till sälja det är att vi har haft så några goda intryck nu och det är inte för att fortsätta. Och vi det som vi har så valt att bruka till sig eka intrycken som man säger emot till andra år. Det vi har sett några ullor i gång och som är man också har varit nej över ullor. Och nu skola och utdragshus. Og vi har sett av att göra uiboar bygging av Västerland. Så jag har alltid att det är mer intryck som vi har finnit är rätt gjort där. Alltså det är rätt brukt där. Det är brukt där lojlor, hellre än Raxstra. Och vi må hitta alla hitta öleval efter att Raxstra inte för att galoppera. Vi så det intryck. Det är det. Tack. Ja, Edvard. Jag hukte väl ett i hemma, men så glömde jag på fyra efter med till det har vi där ivre. Men det som Christian var inne i akkurat nu, ja, vi tar seriösa intrycker för 2016. Och nu tar vi ett hött och hvis man huxar om Christian Petersen tosser med till Ullon att det var ganska happy för och när vi tar jag ser gott ursligt tog jag vi ganska spänt Ullon på nog så härst då vi ger en stor en partnerskola nu mot partnerskola som har några pengar och så har vi haft det som är störst hjärtamål ja man ser inte att listan från väl för just det utraterus och det är ganska väldigt trångskikt in i lokalmen hvis vi ikke har haft det så godt urslut för sjustar kan man så valgt att bruka att ta pengarna till att få att ta öjlövna till verlöka och det är en störst instjö och rättliga nöjt och det är ganska vi tar så en runt att vi så att vi fortsätter och sen för år och hukta tullen och för sjustar att det var gott att urslut var så gott tror jag vet hade en större ullöver som var attrakant på nu. Annars säger man ganska vid risk för att ganska akkurat ta en stor ullöver var nödra boja. Så att på att han var det happy och tar man så väl att sätta att en ullöver ganska som ett utraterhus så får man som man kan säga så ser man väl efter på en vägen pengar som kommer extraordinärt illa. Kommer extra in bättre man mer än man räknar vi. Så det är alltid
jag fäknast till att tölna vis inte lukka så eller stora brötingar i utrustningen och till östtutningar vid att man tar med ger som nu utav ger stora uller att man helt enkelt åter och utan vanlig raxutrustning så det är släpas det att så kan det bli inte trångligt. En dörr under rattlan större men att göra ett utrustning är stora uller så heter kanske släs i körst. Utan man kan se vi tar det skatter och näck kom in i kajörsen och vi tar ett blomstrande vindel här i örsen som kastar några pengar alltså. Och det är så skönt det häpper för och till ligger allt här. Så det är gott bara blå framhållt att jag har gått karmar runt om allt det så vi haltar virksom mer. Ja, tack. Och så är vi maskinerar det spårningar i dem. Ja, det skal Anna. Samtidigt som Sigurd säger och Christian och vet vad. Det blir väldigt gott år, säger han. Och samband vi fortsätter att arbeta så tog som att röst de nämnde någon som det var jag talta stinchen i Jordan och okkara embassfalkon och okkara lojare nu att något någon att är det arbetar vi ölja välgjort och vi säger att vi håller stinchen i innanför karmarna kan man säga. Faktiskt var det bara att jag vill säga att hade vi det här några eller donor faktiskt som må ha varit oss där det skulle ha varit oss så det var det. Ja, tack. Här var det snabbt för. Ja, så. Ja, det börjar som Ola nämnde. Och det som är kunde gott huxa med att någon med lyssnat vi oss. Jag gör det också ofta när jag och lägger från förjärnande fond. Och det är den pastoren som är allmänna och hållsamma. Det är så nekv han tänkste pastoren i kommunkassan. Hon svär till 25% av kommunen. Och det är en pastor som är vant för att ökas vid tøyene. Nok kjøtt. Tøy vil jeg melde til at vi langt nå börjar på fortsatt arbeid for 2019 og for at det setter verk på inn av veien så at vi ikke kommer sysseløtt vi fortsatt for 2019 at nevntene börjar på inn av veien hvis du det er fyrselig vi gjort. Ja. Ja, det är så Ja, bara för rättlägga skiltan. Det är några så på bord och allt det där som jag var sen störst efter dessa fortsatta som blev gjort av underfärna kommunstyrelse. Men nu nämnde jag ju andra att det ringt jag kunna styra intökna. Men för rättlagan skilt så må vi se det att det är nettopp här sen hur när intökna kommer från till för akkurat vindelöve alltså den stora växten en ta a intöknar som är vuxna det är en fylke av att det stora vision hade nästa större vision med has från hej start vision och så kom särskilt det vi på lag och så tror jag tar ut 2 sejan finkar 2 och en halva fisk så när man fisk som underfärd nu är och det skapar öla störst arbete och så särskilt att havna för mer till boilas ringviskning gräv tog att det kommer det flera skip till lossa och det kommer det flera skip till att ta fristegas och alla skipen skulle ha mer olja och så måste tanka på att komma med olja och då det är så ringviskningar ävasnära. Så bäj havn till mer intökan för havn och askatte till en boilas avlöjning av tog. Så bara för att vi skulle se att det inte bara vits men ja, tack.
Och som det är då flöjde så har det inte till. Så hade det att komma där. Gå känna men så lugga. Tack att jag Christian har många vi kordet ut för nämnt i februari har jag nämnt när att sätta fortsatt att man igång så att vi kunde ha lika som karmar såna kan rättliga grått Arn sommarferierna så att vi har vi det rymliga gåvar tog vet du så ta bara lugga min åter så hvis det inte är vi mer spårningar så håller det att bunda så tänkte tack under vi till man för fortsättningen att gå känna den rockskapen som föreligger så tänkte tack under vi tog kon så rätta handen upp. Ja, tack. Så tackar vi nästa mål. Det så fortsätter Atlant 4 Bøgasaune 4 2019. Og ja. Og her tilmeld kommer fra Metabalnetene. Tilmeld til Fuglafjord Bøyra, tilmeld gavkjenning av fortsatt Atlant 4 2019 for Fuglafjord Bøgasaune. Metabalnetene har funnet den 13. april 2018 jøkningen til området fortsatt Atlant 4 Fuglafjord Bøgasaune 2019 til en samt metabalnevnt som tekker under fortsatt Atlant 4 2019. Så også er logik at heka det ui jøkningen bare til høvestølen ui her til nummer 8 til at ta første til lønner til 522.000 2 hushaldsutråsler til 291.300 og Falkabøgashavn til her er et hel som er 135.000 innbygg 20.000 og her utråsler 106.100 til blå og løsninger og telefon og så noe og så det inntøkene i rockskapen til 644.000 fra kommunen og så det landskassastutninger på 424.300 som gjør det sammenlagt her på 1.124.000. Så takk til ham. Så var ikke Olav om du har noe. Er vi med her først? Ja. Det är bara forskningen men det är ja. Här. Och så var det här. Ja. Är inte något långt som här Bøgasaune, vi mente man halta det er området at hava Bøgasaune. Vi skulle kanskje flytta oss og løse meg frem etter også hvordan man skal kipa Bøgasaune frem etter, kanskje på en ørvis mata. Bøgasaune det er kanskje synder grått og synder støvått og så videre kan man kalla det i sånn flotta gamla bygningen som det heldte til og vi talte kanskje at det er ikke ordentlige så öliga 2018 kallar det. Men vi talade det i området här på Bøgasaune och tog det området jag vet sätta pengar allt. Landet ger inte långt pengar till Bøgasaune som det har gjort men få att salta in. Man får en parst i Stotnige. Och en som månader från fjör till Hesa Fortsattland att vi har sett några kronor eika och det ska kalla för imest mentanar virksomme. Det var 2000 kronor fjör vi har sett på allt 2000 kronor. Och det är faktiskt till bokavören och det faktiskt som är här att finna på imest nyskapande här var tilltök bjöd faktiskt in i Bøgasaune så snart vi får det kanske lösa nära borgarna. Det är alltså för så vet jag stora brödingen la stora han brödingen lite men det är brödingen från Fortsattland 4 till i år till 2019. Så
Det är stor och ja. Men som sagt, vi talte gosser att öde området vi tar Bögasaun och i Fuglafyrre. Så det är vunnet vi det. Vi kommer att hänga i nekvar framifrån. Ja, tack. Och som jag vi med spurningar. Ja. Landskassaslutningen. Nå til en rakskap er nå 294.000. Det er ikke som det var det her, vel? Att det är mätning som man gör, 24% nästan tar skulle betala, ganska ska betala. Men vanligt är det mot förståelsen, men lagen säger det att man ska att det 4% är 4 tror. Och så man inte fast för kommunen har fast vid 4%. Då får man se att vi får bara 20% med 20%. Så man tappar på en väg så istället för man står inte som ska man. Det är säkert. Ja. Det är det samma sak. Vi håller dock till byte och sätter detta i Atlanta, men vi får det bara. Ja. Så vad om det är. Anna, ja Arnold. Så. Ja, och kvalt. Ja, jag gläddes ju Olaur helt att Baugason sånt till uppdatering. Jag har ju kommit då i Florida och Arne Olaur kom också nu. Tog sist och 4-5 år i halt i stolen från landen här vi är uppe mot 15%. Max 16. Så det är skillnad och jag vill gärna bruka pengar på Baugason, men jag vill gärna att Baugason blir 2020 aktivt. Så läser jag kampstal kom in och här flott och mött kommer jag komma till först innan det så är först att vi nu Jan Rafiers. Vi har singeln i Ålon och det är inte tog raskande. Vi har alltid att man ska bruka öjna komma kan stå här öjna 40. Ja, kommunparten plejer lite om miljonerna så kan man också bruka det som förnuftigare än att det som vi gör nu. Och jag vill gärna spela syndra pengar så att man kan uppdatera ganska till skolanämningarna kampställen, kom in hända och kalla det hoa-saun eller lesesaun eller akkurst. Köra böcker och synar och köra nya möbler in här och iPadar och det som ungdomar i dag har bruk för. Gärna läskafé här eller kluknad. Det hade gått byggningar, lika väl placerade och det gott omkvarver om. Så jag får melde till att man ösne finner pengar och hoen till att göra bröjtingar så är det så 6 tjejer nämligen som är kampställ. Man kommer att fokla för ganska sätta sig samman och göra skolating eller huxa samman och satsa syndrom på ungdom och vitan och inte bara gröt och fisk. Tack för det. Ja, Ja. Jag är mest lärant. Jag har inte attesterat det och det är samt lärant. Men man nämnde som det är alltid det är samt och att här ska jag så arbete och vi har sett igång. Vi har haft någon inne som kom vi nu till skott om gosse man kan flytta Bögasaun till. Nu säger det 20 men jag går så alltså ja, det går så 2008 och huxa fram efter det man ger och den är imus i Bögasaun och i Norrland i norra och i Danmark och Island man röjner era lojer och era möjligheter och nämnde skolan och kampställe och fått en ramgan in här så gör jag. Så vi är färdig gång vid arbetet. Vi har vita hur vi får uppdatera och uppgradera Bögasaun jocken till näka. Så vi är mer nyskapande än det som är det. Och mer nyhuxande. Så är gitt innanför det nästa året så är det kommit rymliga näck långre vid till arbetet i metamannen. Så är jag glad för att du stolar på det. Ja. Ja. Så tack. Ja. Vakna sig fram. Ja, hej och fullt. Jag var lukka förbi och Bögasaun i det. Här förade en lista i vår när folk vitja och till väldigt att höra både Olaur och Aran snacka om att alltså det är mer moderna till efter falsk att de kan snacka in och lära så är det ganska ett medeltal av 4-5 folk stand jag på polen här som vi dagförder. Det är inte bara 4-5 folk på en dag som lärna att säga man kunde brukt höle inte mer skilla gott. Ja. Men nu är det nästan så vid skolan att det är det som morgon på Bögasaun och
du kan fara in här och ta print och du kan fara in här och snacka med kungarstående till kungarlöjarna hon helt till här. Och så är det forskjellige tiltak också som alltså här och fortælla om kras över och så har vi då tält och möjlighet att turisterna kommer in och lämna tält då. Skolan är mycket brukar den för det är också folk hackre läsna som är hemma i ferien de kommer husen hem och brukar hålla så här är möjligheter då. Men nu brukar ju själva bygga sånt så vi menar det är väldigt viktigt att man varvar det här med böckerna att man kan färra in och loja så hvis man färra just på tammaten att man kan färra hit på och så närmare kampstall kunna bruka det när för 2020 så tar jag ju inte vi tog. Annars var det en liten spårning till varsing av oss när 130.300 månader belöpet var kostar att vaska där om år. Här alltså vi menar vi ska ta ölen till halvtidsstarv tyska. Så tjänar 25.000 om månaden så tjänar 300 så helt natur ja. Det viskar mer öliga dorst att vaska ett hål eller att bygga så. Så är halt det att vi må fara hitcha efter hur så vi ganska kunde finns det här löp långt ner och skipa vaskingsna örvis och för det kommunala byggningarna och vi får klart. Ja, tack för det. Ja. Tack. Så vad som det är vi marskar spårningar. Ja, så är det skjut till så halter vi det ekkom da. Så tack under vi uppskottet till det fortsätter att för 2019 kommer att handen upp. Ja. Det så har vi akkurat til spær malene, så er det som fonder i låten, så tackar vi for det.